Den svarta bilen tvärbromsade framför Sara när hon åkte hem från jobbet en tidig morgon. Snart kom ytterligare en bil och la sig bakom henne och tillsammans försökte bilarna preja Sara av vägen. Nu vill hon varna andra för de misstänkta vägpiraterna. Jag var rädd för mitt eget liv, berättar hon. om den omskakande upplevelsen. Sara fick panik och ringde 112, men hon upplever att hon inte blev tagen på allvar. av operatören. Jag vill att alla ska kunna känna sig trygga i sin bil, men det är svårt. eftersom det det, inte går att skydda sig mot det, säger hon. Men polisens uppmaning är tydlig. Ring direkt om du utsätts för misstänkta verkpirater.